Vi kommer nu att titta på olika former av typer och variabler och så vidare som finns att tillgå i JavaScript. I Javascript-världen så finns det ju precis som i alla andra programspråk en viss uppsättning av olika datatyper. Det finns många olika datatyper. Man kan till exempel vilja ha speciella datatyper för att lagra texter eller för att lagra siffror. Vad det gäller siffror till exempel så kan vi bygga det lite vidare. Eh, är siffrorna du har tänkt använda sådana av naturen att de kan förekomma som både positiva tal och negativa tal eller kanske bara positiva tal? Innehåller de decimaltecken och så vidare? Alla de här olika varianterna finns det då i JavaScript olika datatyper för. Anledningen till att man vill tänka efter vilken datatyp man lagrar sin data i är att det här kommer att påverka resultatet av exekveringen vad det lider. Om du till exempel har valt en datatyp som bara kan lagra positiva siffror och du kommer där och lagrar en negativ siffra så det är det klart att det inte riktigt fungerar i sådana fall. Om du till exempel har valt en datatyp som bara kan lagra imaginära tal och du försöker att lagra ett ord eller ett namn i den här variabeln så kommer du av förklarliga skäl inte heller att gå så vidare. Som tur är så döljer JavaScript ganska tydligt vad, vilken datatyp man använder på sin variabel på grund av att JavaScript har en inbyggd apparat som känner av vilken datatyp du antagligen vill lagra. Och beroende på vad det är för data som du vill lagra i din variabel så kommer JavaScript att hjälpa dig med att välja datatyp. Att välja datatyper riktigt är ganska viktigt därför att olika datatyper har olika funktioner inbyggda med sig. Om du till exempel väljer ett heltal så får du då vissa funktioner som du enkelt kan göra på det här heltalet. Samma sak om du väljer till exempel datum som format på din data så finns det då vissa funktioner som du då kan applicera på just variabeltypen datum. Lite sånt där kommer det att handla om idag och jag hoppas att ni finner det intressant.